Över 100 modellflygsentusiaster samlas denna vecka på Helsingborgs modellflygklubbs flygfält i närheten av Österleden. Det är ett stort evenemang där folk kampar och delar med sig av kunskaper och plan i olika storlekar och prisklasser. Ja, det finns ju flera tjusningar med det. En av de största är ju liksom, vad jag tror som har mycket med hobbyn, och det är att umgänget och att man umgås många ihop. Man har samma intresse av det, att man många flyger som flyger helikopter, eller om du flyger jet, eller om du flyger friolit, att man umgås ihop på det sättet. Och vissa som håller på att tävla, de får en kick av att bli bättre och bättre. Det tror jag, men då har det nog tagit steg längre. Har du något särskilt flygminne som du kommer ihåg extra tydligt? Ja, det kan jag ju ta för drygt 3 år sedan. Jag skulle göra min första loop med helikoptern och få flyga in i svärfäderans träd, ena träd i trädgården liksom. Men missade precis, och det var ju, jag var nog rätt nöjd kan jag säga. Både att jag missade och att jag klarade det. Och liksom, det är som ett stort steg, hela varje steg du tar nu, så man vet att man vill liksom bli klara, och när man klarat det så får man den här rusningen liksom, och det var nog stort. Just nu är en teknik som kallas 3D-flygning väldigt inne, som går ut på att flyga tufft och göra en massa trick. Något som kräver mycket övning bakom spakarna. På lördag är det en stor uppvisning för allmänheten som kallas modellflygets dag. Vi visar upp alla sorts modeller, allt från smått till stort, och vi lockar hit så mycket åskådare som möjligt. Folk som håller på med det och folk som inte håller på med det. Där de får se och hur det fungerar, och vi berättar allt möjligt om olika modeller och vad som sitter i, och folk flyger till musik, och ett helt enkelt evenemang vi kör varje år.